We are nature, but that we forgot. Here's to stories that help us remember. Temat för i år är kultur. Och priset delas därför ut till en person eller organisation som tar kulturen till hjälp för att skapa förändringsvilja och det engagemang som behövs för att säkra mänsklighetens framtid. Det börjar hända nu. På kulturnyheterna på radion i måndags eller tisdags så pratade man om hur det sker många fler tvärvetenskapliga försök att forska där kultur och humaniora är en del av det tvärvetenskapliga. Filmen handlar faktiskt om vår odlingsbara mark, alltså vår jord, vår matjord och tillståndet i livsmedelsindustrin och så vidare. Welcome up on stage, Professor Wendy Holloway, who is here to accept the prize instead of David. I think it's a wonderful idea for a prize. I'd never heard of it before and I love the idea of utsticker, outlier in English, people who stick out. It suits Cape Farewell very well indeed. But it's the Michelin-trained chef, Le Cordon Bleu Grand Diplôme graduate, Senor Pedro Pasilla. Mainly vegetarian food, but with a big focus on sustainability. And this is how we arrive at this dinner tonight. And the ambition of this prize is, how fast can we move back to the Obama code? Can we in one generation turn this around? Det har varit en jättetrevlig kväll. Temat för i år har ju varit att koppla miljöengagemang, klimatfrågan till kultur. Och vi hade ju en fantastisk vinnare i Cape Farewell. Och den här kvällen har ju också speglat hela det här med en otrolig middag där man har varit fokus på hållbarhet, men också på smak, också på innovation när det gäller kokkonst. Och med den här fantastiska vinnaren som då kombinerar konsten med engagemang för klimatfrågan. Så att allt har gått egentligen i en helhet